Sveriges enda golfare. Och Stimpen är tillbaka, men det visste ni redan. Idag tänkte vi köra lite matchplay. Korrekt, och det är inte vilken match som helst. Nej. Utan vi kommer köra om en green fee på Ullna. Ja, eller en hel dag på Ullna. Exakt. Om man kollar vad det kostar så är det mycket pengar. Och stora namn. Jag har inte så mycket pengar i plånboken, så nej, jag tänkte vinna det här. Liten plonka på Stimpen också. Mm. Mycket på spel. Oh ja. Men jag känner mig het. Jag känner mig ännu hetare, jag hittar svingen. Ja, jag har inte spelat golf på en vecka. Ja. Men det är då man är som bäst. Vi står här på Rotebro, niohålare. Exakt. Fin bana, tror vi. Det är pay and play bana. För jag fick ett samtal från Svenska Golfförbundet. Mm. Där de sa att du kör Stimpen. Inga mera stora banor. Du blev bannad. Bannlyst. Ja. Resten av livet. Men vi ska köra igång. Ja. Flippa ti. Korrekt. Flippa tin. Den pekar på för smattra. Det är Stimpen. Jag tar mig an utmaningen. Yes. Okej, jag har aldrig spelat här. Så du får gärna berätta vad jag ska göra. Men jag misstänker att det bara är rakt fram. Ja, kolla. Det här är en lång par fyra. Ja. Gäller bara att slå den långt. Bara hålla sig kort om vattnet, eller? Ja, men typ. Jag vill inte ha mikrofonen i ansiktet. Typ sådär. Det där är... Är den där bra, eller? Mannen, den är för bra. Ja, okej då. Den där är seriöst 300 plurre. Kanske till och med 500. Ja, vem vet alltså. Men jag tänker, din tur Albin. Stimpen, får jag mulle eller? Vet du vad? Du får en mulle. Får jag en mulle? Ja, varsågod. Du delar ut den. Driven är ju inte min starka sida. Men om du använder mulle, då får jag en sparad. Okej då. Okej. Okay. Det blir lite kul. Ja, exakt. Står lite på spel. Mm-hmm. Men jag hade inte tänkt att använda min mulle nu. Hög drå, Jack Nicklaus. Ah! Låg pull. Är den där borta? Ja. Nej. Den lever. Ja, det gör. Sådär ja. Det är en otroligt dålig drive. Ibland hjälper det att slå lite kortare, för då tar man vattnet ur spel. Exakt. Abbe Golf, du anar inte vad du har gett dig in på. Nej, det har jag inte. Men en sak är säker. Jag har 133 meter till flagg, vinden rakt i nylle. Korrekt. Det blåser väldigt mycket, ja. Så jag tror ändå en järn 8. Mm. Jag har lite tjock line, men det gäller bara att få dit den hela vägen. Flyer och mot vinden. Ja. Det blir cancellation. Det blir det. Men jag tror en järn 8 löser. Ja. Kirabiffen. Tänk inte på att det är vattenkort och vi handlar om 2000 spänn. Vad är vatten för något? Aldrig hört talas om. Bon Aqua. Det låter som att man inte vill vara i. Oh, den där är ju helt brutal. Nej, den är aslång. Attans bananer alltså. Det där är inte kul att se. Jag fick ruggig flyer. Ja, jo, tack. Men bättre slag än sådär har jag inte slagit sedan 2007. Så jag är nöjd. Tråkigt att se. Oj, oj, oj. Stimpen. Ja, ja, ja. Vad gör du i fairway? Jag vet inte. Jag råkade träffa mitt i fairway. Tråkigt att träffa fairway. Ja, men jag har 69 meter. Rakt in i vindkraftverket alltså. Kommer bajta hårt. 54 grader. Landing angle snackar vi då. Inte loft. Kolla det här, Abbe Golf. Den är jättefin. Gå i hål. Nej! Den är lång också. Den är också i Säffle. Nej, inte det där, åh, jag orkar inte. Jag träffar den hur bra som helst. Bara en liten punch. Ja. Punchrulle. Men vad säger du om jag säger chipping tävling nu? Okej då. Jag utmanar dig, för jag är Filidilli 3. Här hittar vi min boll. Stimpen snear lite, han ligger ju på green. Ja, jajamän, jag ligger där. Jag trodde den var av green, men den var bara 20 meter lång. Ja, men nu har jag en ruggigt svår chip. Jag har mer vind. Nerför slut på green, jag måste ta den här... Sluta med bortförklaringarna och bara sätt den liksom. Den här måste upp i molnen och sen ner. Ja, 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 men helt ärligt, du behöver inte ens göra det. Kolla, han är så mycket green att leka med. Men han vill bara spela ball för kameran. Ja, det blir flappy-dappy. Nej, sitt. Men det kan ju bli jättebra, eller? Men jag sa ju det. Ja, den är, men den är på kakan. Uppförsputten är aktiv. Ja, alltså det är ju par som värst, men... Ja. Tråkigt inte att chippa i den för bird. Jag har den här Lacho Laiban-putten. Men jag har ju tränat min puttning på senaste. Det där är en lögn. Kommer min gå vänster? Den kommer gå höger, va? Höger? Ja. Nej, den kommer gå vänster, eller? Måste gå vänster. Jag sätter hjärnspöken på dig. Du lurade mig, va? Nej. Gör det. Kör lite till, då. Hela vägen. Okay. Ruggig linje på den där, du? Ja, då. Den var helt korrekt. Ja. Du kan få den för par. Tack, tack så hemskt mycket. Så har jag den här typ, den är typ lite... 5 metern för att inte gå ett ner efter första hålet. Vill du ha i eller ur, kompis? Ur. Oh. Har du några sista ord innan du är ett ner? Jag säger bara, jag har aldrig känt mig så säker på en putt. Nej, nej. Sedan... US Open 63 kanske? Nej, sedan minigolfrundan jag hade med jobbet igår kväll. Va?
Det var ju jag som spelade minigolf med jobbet. Stimpen. Tyst. Nej. Det här var inte en bra putt. Nej. Shit. Buggy på ettan för Abbey Golf. Ja. Men den det är betyder... jätteklar. Ja, snyggt. Det betyder att Stimpen tar matchen till ett upp. Ja. Abbey Golf ett ner. Ja. Mot hål två. Ja. Nu. 200, vad stod det? 260? 260 center. Ja. Alltså jag vågar typ inte slå driver här. För att jag är lite rädd att gå långt över. Jag tänker järn två. Den når absolut inte i dagsläget. Det är lite seg i kroppen. Det är ju lördag trots allt. Ni vet vad som händer på fredagar. Men en ordentlig järn två och jag kan vara uppe och nosa. Eller hur? Ja. Kör vi. Det här är för dig, Bryson DeChambeau. Den är så bra. Den är bara lite höger. Nej, när du är ute i skogen eller? Jag tror inte det. Åh, nej! Såg du den där studsen? Ja, det är ruggig otur. Den är 90 grader höger. Ja, men vi har den. Den ligger ja, där. Ja, den är men... precis där i kanten. Men... Nej, jag blev precis rånad. Inte rånad. Arlanda rånet 93. Ja, Abbegolf på tio då. Nej, men... Han tänker att han slår en driver. Abbegolf tänker att han slår en driver. Ja, men han tänker det. Ja, men jag tror det är rätt play. Min järn 2 var ju ruggig kort. Ja. Det är nog lite... spelas nog längre än vad det ser ut. Jo, men vad vill du säga? Draw eller fade? Nej, men jag vill ha den mitt i bara. Ja, men för då... jag vad du vill. Straight shoot. Ah, nej. Prankad. Klubban shit. Fastnar i baksvingen. Tiger! Jag lärde mig det där. Tiger Woods. Oj, den är rakt mot pinnen, men den är ju toppad. Ja, den är kort. Där. Upp då! Nej, bunker innan. Precis innan green. Ja. Men efter den där träffen så får jag ändå vara nöjd. Ja, alltså min... Bara för så att ni fattar, jag studsar där, i liksom där våra bägar står. Och så rakt ut höger. Högst elakt. Jag borde legat där ute. Men jag har typ 30-40 meter wedge kanske med bollen jättehögt ovanför fötterna. Får jag den här på green så är det ett fenomenalt slag kan jag säga. Sitt! Aj, aj, aj. Ej, det där är inte kul att se alltså. Lämna dörren öppen. Ripp min 54 grader. Nej. Jo, rätt in i den här stenen. Otur. Abbey Golf sökte sig till ruffen. Ja. Har ändå okej okay, lie. Inte så mycket green att jobba med. Men jag tänker att jag gör som Tiger hade gjort. Sätter spin på bollen. Snyggt. Det gäller bara att öppna klubbhuvudet, svinga inifrån och ut, tänka stor drå. Då är vi hemma på stadion. Idå! Oh, det här är ju riktigt bra gjort alltså. Alltså Stimpen. Sjukt bra bunkerslag. Jag duffar mig till framgång. Ja. Det där var inte som jag hade tänkt, men ni vet vad de säger. Inga siffror på scorekortet. Det där sätter ju ruggigt mycket press på Stimpatronen. Oh ja. Måste gå up and down. Ja, för att den om inte du sätter den till och med. Jag kommer sätta den. Aj, aj. Vad är du här? Ja, men min boll bara söker sig till bunken. Men jag tänker så här. Sätter den här för Birkadun. Sen kan du bara tagga härifrån. Förstår vad jag tänker, eller? Ja. Exakt. Kolla den här. Det här lärde Philly Dilly mig, 93. Lite mer höger. Aj, aj, aj. Smeker läppen. Ja, men jag gav den en chans i alla fall. Men Alvin, nu är dörren faktiskt öppen till dig att ta tillbaka det här. Ja, jag tänker att jag gör det. Gör det. Okej, jag tänker så här. Abbey Golf får puttas in först. Om jag sätter den här. Ja. Tar jag tillbaka ett hål. Det gör du. Och det hade vi gillat. Ja. Okej, en liten... Den är nästan spikrak alltså. Den är ganska rak faktiskt. Hej, jag vet att du inte tror det, men jag vet att den är det. Okej, kolla här då. Visa vad du är känd för. För Fågelbro GK. Inte ens en tvekan. Nej. Alltså, kom igen. Här, hit med kolla. Bra fågel. Ja, tack. Nej, men jag jagar fåglar på tvåan redan. Ja, det är snyggt ju. Men det betyder att jag tar tillbaks ett hål. All square. Är all square. Nu till en parfemma tror jag. Det är mitt hål. Det är mitt hål. Nej, Abbey Golf med ett extremt övertramp och gör birdie. Ja, plötsligt händer det. Ska nog köpa triss när jag kommer hem. Ja. Men nu står vi på hål 3. Ja. Detta var en väldigt lång par 3. Ja, den var 5.30 så va? Parfemma menar jag. 5.30? 5.30, alltså det är längre än torsnittet. Du är jättemörk, det är bara skugga här alltså. 5.30. Ja. Jag tänker att jag daskar på en drivers. Ja. Det är vatten vänster, det gillar vi inte att se. Nej. Vatten vänster och vatten höger, livsfara. Ja. Men gör nu som du brukade göra när vi var på touren tillsammans. Jo, men det var några år sedan. Jag vet, sen man fick barn och så har det blivit lite... Barn? What? Nej, Albin Golf! Sitt.
Åh, den är precis kort. Ja, den är ju precis kort, men... Kan du stänga av? Ja, men ja, jag tänker lite som Albin gjorde. Jag kommer slå driver. Men jag kommer göra med en liten twist. Inte slice i skogen som Albin gjorde. Det här är anledningen till varför jag lärde mig att gå. Det var för Ludvig Åberg Drives. Sveriges stolthet. Vad händer? Albin Golf? Jag såg den inte, vart är den? Den är mitt i fairway. Du skojar. Nej, alltså det är mindre skruv på den där än på första hålet. Seriöst? Nej, alltså den där tracen kommer vara så vacker. Alltså jag kommer lägga upp den här på min Instagram-profil. Kommer vara en sån profilvideo. Mot din boll i skogen. Albin. Ja. Jag fick precis fullständig gåshud i ryggraden av min drive. Du snackar så mycket. Alltså, grejen är, dina bra drives du slår. Ja. Det där slår jag varannat hål. Mm. Och du slår så här typ 2 stycken per halvmåne. Och nej! What? Inte diss track. Frågan är, ska man gå upp eller genom? Kör en 56a, jag ska över träden. Så är det 64. What? Jag har inte ens det. Upp genom luckan. Ja, typ. Okej, låt mig huka. Oj, den där är nog i vattnet, tror du inte? Nej. Nej, den landar fairway. Ja, snyggt. Hörde den i alla fall. Då så, grattis. Alltså den här säger att jag har 270 meter kvar. Det stämmer. Nej. Det är långt hål. Ja, jag synar det. Jag kollar Gamebook. Enligt Gamebook har jag 269. De har rätt. Vad slår jag då, Abbey Golf? Du slår fram typ en järnfyra. Järnfyra mot det där. Mot det där. Ja, mot det där. Fast det är motvind också. Håll koll på den här. Det var dit jag skulle ju. Ja, lite högre, men ska man lägga upp sig måste man träffa fairway. Och det gjorde inte jag. Jag håller en järntvåa, ja. Bara punchar den, ja. Under vinden, ja. Lite rull på det, ja. Har en wedge kvar, ja. Limmar wedgen, ja. Sätter parputten, ja. Stimper jag buggy. Okej! Okay. Vi går vidare därifrån. Oh! Alltså... Åh, den är kvar i fairway. Ja, den är kvar i fairway. Mycket man snyggt. Man blir lite ledsen. För att det är ett så dåligt slag. Det lät inte som att det var sweet spot på den. Nej, men den blir ju bra. Hatar när man träffar soft spot på järntvåan. Ja, men det är som Tiger Woods sa. Ja. When I flush it the most, I don't even hit the ball. What? Men det ser ju ut som att flaggan står på en kulle. Rätta mig om jag har fel. Korrekt. Så om jag bara går inte rakt mot flagg. Känns det bra, eller? Ja. Okej, okay. Just det. Jag har typ 100 meter. Ja, det går för push draw med wedge. Vänta, varför kommer den tillbaka? Mäh! Nej. Det är ju 30 kort. Tänkte inte på vinnan där inte. Nej, det är faktiskt sant. Oj, oj, oj. Vad hade du för mått då, grabben? Vad hade tomte morsak? Säg, alltså en gång till och du åker på den högra och den vänstra. Bruce och Lee. Dwayne och Johnson. Jag insåg nyss en grej. Jaha. Jag har en SM8 i min bag. Nej, vad pinsamt. Jag har inte ens senaste. Nej, men jag har inte haft en SM8. Har du inte riktigt? Nej, det här är inte ens min. Vänta, vänta. Det där är ju min. Nej, jag skojar. Nej. Det är faktiskt inte det. Varför har du en SM8? Jag vet inte. Okej, är det någon som saknar en SM8 50-10F eller något? Jag har 12F. Ja, det har jag också, tror jag. Vems är detta? Men det kanske är skitbra. Prova den. Men jag ska inte slå den. För jag har 80 meter. Ja. In i fläkten. Ja, men det är inte så mycket nu. Nej, men jag tänker punchad 56. Alltså kolla hur fin den här banan är ändå. För att vara PM. Jag som senior betalar 260 kronor för att spela här. Och det här är inte ens så här samarbete eller någonting. Vi är bara här för att det är nice. Riktigt fint faktiskt. Oh ja. Mycket bra bana. Du gjorde inte precis det där. Oh, sitt där. Ja, den är bra. Jag tar den. Ja, men det är ändå stabilt slag. Ja, men jag lackar. För vart är min 50-gradare? Många tror att jag har gjort ett otroligt snedsteg här när jag ligger kort om green. Men det har jag inte. För jag brukar spela mycket linksgolf i Skottland. I Skottland. Exakt så. Så jag är bekväm med såna här små bump and run under vinden. Från fringen. Så jag tänker att jag kommer slå en liten pitch bump and run. Landa den precis på green och låta den mata upp mot flagg bara. Det tror jag känns som ett bra slag faktiskt. Det låter bra. Kolla här. Stanna där. Stanna där. Stanna där. Yes! Nej men, hallå! Godkänd alltså, i alla fall. Helt ärligt, jag hade inte gjort det bättre med en 60. Nej, det hade du inte. Och det sjukaste av allt är att jag har inte ens en 60. What? 58 lob wedge.
Abigolf, jag ställer den artiga frågan idag igen. Vill du ha den i eller ur? Jag vill ha den ur. Ur? Ja. Så är du ur? Ur. Okej, okay. Gör din grej bara. Ett gammalt ord för klocka, ur. Vad sa du? Ja, putt-duell på treans green. Du har parputt, jag har lite kortare parputt. Men den som sätter den vinner hålet. Ja, jag måste bara se till så jag läser den här. Nu har inte ens en chans att gå i Abigolf. Ja, det där är faktiskt otroligt pinsamt. Otroligt pinsamt. Den där är typ klar dock för buggy. Vadå typ? Den här är klar. Oh, lippin. Ja, min putt är i alla fall ganska rak. Lite höger. Om någonting. Men alltså helt ärligt. Det spelar ingen roll om jag är buggy nu. Då delar jag i alla fall. Så det här är stressfri putt. Mot koppen. Åh! Oh, yes! Det där är ett par utan dess like. Faktiskt väldigt stolt. För att jag hade bra drive. Dålig layup, dålig wedge, bump and run, par. Exakt, ett upp, stimpen igen. Mot nästa hål, ett upp. Ah, Abigolf. Ja. Jag är trött på dig. Varför är du trött på mig? Du följer efter mig med min kamera, vad tror du? 320 meter par 4. Med vatten hela vänstersidan. Dock, oj, ingen dogleg. Det gillar vi. Mycket vatten dock, så jag kommer slå järn tvåan. Jag vet dock inte om det är ett säkrare kort än driven, men ja, ja, får väl se. Sitt. Jo då. Den satt. Den är lugn. Det där är nog sämsta svingen jag har svingat sen jag svingade sist. Nej vänta, har du lurat mig? Va? Ska du byta klubba? Ja. Vad slår du nu då? Järn 2. Vad hade du innan? Järn 5. Nej. Men ni vet vad jag gillar att slå med den här klubban. Förutom duffar, toppar, shanks och slice. Glöm inte hooken. Jag gillar att slå stinger draws. Dubbel boogies? Nej, stinger draw. Ja, jag slog ju faktiskt nästan stinger draw alldeles nyss. Du slog en stinger pull hook. Exakt. Men jag slår en stinger draw. Ja. Jag kan nog få upp den här. Oj. Är den över bunken? Oj, vilken studs. Nej, rakt i gruvan. Abigolf. Oh. Jag lämnar öppen dörr. Och du stänger igen dörren igen. Fick du det där på film? Ja. Åh, oh. Men jag rör inte den här klubban igen. Nej, alltså jag förstår det, du slår bara dåliga slå med den. Det är hjärnspöken. Vet du vad du behöver för klubba? Vad? En chipper. Det är sant. Ja. Hade ni velat se mig och Stimpen spela med chipper någon gång? Kommentera i kommentarsfältet, en kommentar. Var skulle de annars kommentera? Jag vet. Stäng av, roligt läge du har. Nej. Drar du den här minsta lilla vänster? Godnatt. Alltså Stimpen, jag har 173 meter kvar. På 320 hål. Du slog den 150 meter. Jag kommer inte ens över läppen. Jo, det gör du alla dagar. Det är faktiskt inte ens diskuterbart. Tror du? Ja, ja. Lätt. Hade du 170? Ja. Det är med vind. Sjua. Från sanden. Tror du att den sjua når över? Nej, inte för dig. Åh. Slår du sexa, eller? Nej, jag har en sjua. Du har det? Men jag tror inte jag kommer över läppen. Alltså, jag har ju tendens att slå mycket längre från sanden. Jag testar. Men du kan inte låna så där lågt. Jo. Nej men alltså det är liksom stingerlaj. Eller va? Ja, ja. Ändå bra layup. Ja, oj vilken studs. Ja, jag duffar mig till framgång. Men den är bra ju. Den är med. Ja. Har en up and down för par. Tror inte man ser men. Nej det gör man inte. Men den ligger där framme. Lita på mig. Ja, lita på oss bara. Stimpush. Jajamän. 149 meter har jag kvar. På 320 hålet. Inte bra. Inte alls bra. Men ni såg ju mitt slag också. Så att... Dock är i fairway, jag kan inte klaga. Men det är typ söndagspinne på det här stället. Det är liksom halvmåne med vatten och så längst ut till vänster. Men det är jättemycket mer vind, 149. Så jag kommer slå en järnia. Tror du att det når? Når gör det, absolut. Hoppas jag verkligen. Ja. Jajamän. Kör då. Ja. Förlåt Stimpen, men det där var nästan vatten. Nej. Duffar den typ? Ja men det var lite, alltså, jag har ju tendenser till släpduff i svingen. Ja, det är min miss liksom, det är duffen. Men alltså så här, den är framkant green. Ja. Du behöver inte veta mer. 59,5 meter, avrundat till 60, dra av 5 meter, PGA av vinden. Just det. Dra av ytterligare 2, PGA av backspinnen. Det rimmar solen. Typ. Det här är en sommarkväll att minnas. Oh ja, men 60 meter, jag tänker sandwich, landar den lite kort, bara låta den releasa. Ni vet vad de säger.
Oh, den där är vacker ändå, på den vänster. Kör. Oh, jäklar, vilket slag det där är. Okej. Stående ovationer. Grabbar, ser ni det här? Abbe Golf vass från 60 meter, eller vad säger du? Det är ett helt brutalt slag. Jag vet. Du får ju flytta på din boll då, för jag kommer slå den på din. Ja, jag har ganska lång putt för min birdie faktiskt, men... Lag putt. Slå bara till den nu. Jag tenderar att lämna de här korta. Den där måste ju sitta jättefort. Ta i pinnen snälla. Nej! Oof. Vad gör du? Lämna dörren öppen. Alltså, din dumma flintis! Jag hatar det där. Jag säger att jag tenderar att lämna dem kort. Då slår den extra hårt. Då slår den förbi hela Laxå kommun. Det här är aldrig kul att se. Det här är liksom inte ens... Typ inte ens sänkbar. Ajajaj, Stimpen. Jag kommer gå hem snart. Buggy, tre putt. Ni känner mig. Alltså Albin, jag orkar inte med sånt där. Nej. Pinsamt dåligt. Tråkigt att se, men kul att uppleva. Ja. Stimpen med en tre putt buggy. Jag har den här för par. Ja. Jag tror ingen någonsin har sett mig missa den här. Nej, bara förra hålet liksom. Jag tänker att jag petar i den. Gör det. Nej, jag missar. Pullar. Albin Golf. Nej! Albin Golf, du har inte råd att dela det hålet med mig. Alltså, jag säger det. Puttning... Det är inte våra starka sidor. Nej, men om man slopar puttning i golf, då är jag Tiger Woods. Då är vi typ PGA Tour proffs. Ja. Det är puttningen som drar ner vårt spel, så är det bara. Ska du ha din lur här, eller? Ja, tack gärna. Varsågod. Mycket dyrbart på den. Mm. Exempelvis. Va? Nej! Jag har kvar onören med en buggy. What? Okej, mina damer och herrar, vi har kommit till hål nummer 4. Nej. Jag är precis. Ja, exakt. Hål nummer 5. Oj, oj, oj. Jag är fortfarande ett upp. Här har vi vatten höger 220 meter, vatten rakt fram 260 meter. Järn 2. Jag tror att det är motvind också. Men, rätta mig gärna inte om jag har fel. Håll där, snälla rara boll. Sitt. Ja. Ja, varför inte? Höger ruff. Snyggt. Nej. Exakt. Jag säger bara hål 5, Abbe Golf vill hem. Men jag tänkte göra en birdie nu. Slår driver? Jag slår driver. Ja. Mm. Får jag på den här bra så är det vatten. Ja. Men jag tänker att jag slår den dåligt med flit. Okej. Nej, men det är motvind. Det är 250 till vattnet. 260 till och med. 260, ja, men då borde det inte vara någon fara. Nej. Okej, nu känner jag efter så här i efterhand. Kolla, fladdrig duk där. Svårt att se. Men det är motvind. Kolla här istället. Han gör rätt att slå driver tycker jag. Så länge du inte slår en hög slice i vattnet. Ja, men det är det jag är rädd för. Jag vet inte vilket håll min boll går åt just nu. Alltså. Tänk inte på hög slice i vattnet. Utslaget på trean. Hög slice. Tyst. Oh. Alltså den är... Oh, vad torrigt. Den är 220. 225, 230. 240. Alltså. Den är 242. Ni har aldrig sett någon liknande stinger alltså. Det där är faktiskt rätt snyggt på videon tror jag. Jo, men jag typ inte ens lägga tracer på den där, bara visa bollbanan. Ja, nej men jag sa ju det. Jag ville slå den lite sämre för att hålla den kort om vattnet. Alltså, sluta gidra. Exakt, okay, men alltså, ja. Jag älskar Ludvig Åberg. 149. Ja, men precis. Samma som förra året typ. Men den här gången är från ruffen, inte fairway. Den här gången motvind istället för medvind. Järn 8. Dock, jag har en tendens att börja försöka styra bollen, alltså med händerna och så, när jag känner mig osäker. Och då duffar jag, men inte nu. Inte nu. Är det öppet höger sida? Ja. Bra. Okej, okay, Brad. Nu åker vi. Varför är den där så jäkla bra? Alltså, ge mig en bra studs bara. Nej! Du såg inte. Den är lång. Den studsar vid flagg och över green. Åh, vad tråkigt. Det är liksom... Jag tror jag landade 3-4 meter från pinnen. Men Abbe, helt ärligt nu. Har jag berättat om den gången när jag spelade Club Championship här? Nej, vadå? Chippade i på 18 för en 68. Seriöst? Vann du eller? Tvåa. Ja. Stäng av! 135 meter. Ja. Rakt in i vinden. Ja, det är faktiskt motvind. Men min boll påverkades inte av motvinden. Nej. Det är därför jag tänker att jag slår en 8. Okej, okay, berätta lite om din svingtanke nu. Min svingtanke är... Ja. Kolla, ponera. Ja. Tar upp klubban som vanligt. Ja. Sätter mig på stolen. Just det. Händer låga genom impact. Ja. Genom. Hög release. Ludvig händerna Åberg. Över huvudet som pappa Woods sa en gång i tiden. Han sa ju det.
Men nu vill jag se en skruvlös boll här. Okej, okay, vill du se? Ja. Nej, oh nej, inte toppshank. Nej. Det är inte du. Det är inte så jag. Din var lite längre ut tror jag. Ja. Men det är ganska mycket klöver här. Men du vet vad du säger. Det är ruffen man hittar fyrklövern. Inte min heller. Nej. Stäng av kameran. Vad händer? Hitta min boll i fyrklövern. Det är väl inte jätteokej, men ligger hyfsat. Det här är inget lätt slag. Jag tänker flopshot. Alltså han är vass med wedgen just nu. Det där är faktiskt sjukt bra slag därifrån. Ja, jag kan säga härifrån. Bättre än så där kan jag inte slå den. Okej, han snackar goja. Där borta är min boll i alla fall. I ruffen. Jag trodde jag landade mycket bättre än vad jag gjorde. Vi stod där borta. Men jag landade här. Stötte ut dit. Lite oflyt, men jag sätter den här. Rulla upp min på högersidan. Jag är livrädd för att rulla av green. Det är liksom brantens brant där bakom. Det här är alltså branten. Det sägs att Himalaya-bergen inspirerades av den här greenen. Ja, ja, jag gör mitt bästa, Abbe. Aj! Aj, stimpen! Jag har den där för en enkel par. Enkelt var det inte. Och du har din för vad? Par. Just det. Har du sagt att min är klar, eller? Eller okej, okay, nej men... Nej, putta i den. Ja. Nej, men det var sista gången du fick en putta mig, alltså. Du brukar missa dem där. Så jag vet inte. Jag lovar, missa den här nu, då kommer jag slå dig. Kolla. Hallå, putta in nu. Alltså, det är dags att vakna, Abbe Golf. Ja, det är... Har du den här för en till bugg? Nej, om du missar den här, gör en till buggy. Ja. Då har du gjort buggy, birdie, buggy, buggy, buggy. Alltså, åh! Inte buggy-tåget. Buggy train. Jag hoppade precis av, så är det i alla fall tur. Jag jobbar låg grodvinkel som jag fick lära mig på bildlektionerna i gymnasiet. Ja! Stimpen! Jag pallar inte! Jag pallar inte! Så jag blir så glad ibland. Du gjorde inte precis det där. Men alltså, golf är redan en så svår sport, så varför göra den svårare? Så spela inte ball, du hade bara tur. Tur. Du slog på fel linje. Du pushade den. Jag drar. Hej då. Kom, kissi, missi. Jävlar, vilken fin katt den har. Om det är någon som saknar sin katt så är den på grinslanten. Hål 6. Hål 6 på grinslanten. Vad sa du? 100... 168. Är det medvind eller? Ja. Vi jobbar lite medvind. Jag är sugen på en sjua faktiskt. Du är det. Jag är faktiskt riktigt sugen på en sjua. Jag är sugen på KFC. Okej, nu ska vi se här. Så är det 168. 168. Alltså det finns ju inte en chans att jag når med min sjua, eller? Jo, det känns som att jag snet ur helt, men en sexa är ju lång. Ja, en sexa är nog lång för dig. Ja, ja, jag siktar mitt på green. Är jag kort så är jag kort. Är jag lång så är jag sjuk i huvudet. Herregud, vilket gott. Vänta, Abbe. Gör du hio på film? Jag orkar inte springa. Spin. Allt jag kan säga är att den är förbi pinnen. Alltså, vet du hur mycket press jag precis satte på dig? För att det här är hål nummer vad? Nummer 6. Nummer 6. Om inte du gör bättre än mig, då är jag 2 upp. Va? Med 7, 8, 9. Nej, du är 1 upp. Om inte du gör bättre än mig. Jag är ju 1 upp nu. Ja. Så om inte du gör bättre än mig här, dela, så är jag 2... Alltså... Vi kan ju dela. Stimpen. Nej, skärp dig nu. Sätt den bara. Stimpen slog igen 7, va? Ja. Jag är lite starkare, så jag svingar lös järn 6. Snackar lite för mycket. Åh, herregud. Kör. Vilken studs. Den körde. Nej, varför studsar den så mycket? Hej! Ja, men den är alltså... Okej, hur många gånger har jag duffat mig till framgång idag? Peggen var där. Det är inte bra. Men den gör jobbet. Ja, där är min boll. Landar precis bakom pinnen. Abbe Golf med duffen. Duffad utslag. Jag håller en pirre. Bump and run. Håller du en pitch på riktigt? Ja. Jäklar vad sjukt. Jag håller i en pitch. Don't do this at home, kids. Nej. Sitt. Nej, då... Ja. Ah. Helt klart godkänt. Alltså, det är ju bättre än torsnittet, men tråkigt när det händer. Jag gick för att sätta den, jag missar den. Det är bara att bita ihop. Okej,
Jag har birdie putt. Det har du. Jajamän. Mitt scorekort skulle verkligen behöva en birdie också. Nedför, borde gå lite i sidled åt något håll. Har inte bestämt mig, så jag slår den rakt på bara. Vad gör jag vid golf? Nej, inte ens klar. Nej. Du eller jag först? Jag kan börja. Ja, gör det. Okej, Abbegolf måste nästan sätta den här för att dela. Ja. Som det ser ut just nu. Ändå rätt lätt putt om du frågar mig. Mm. Min knapp är inte i vägen, va? Nej. Jag känner mig lite som en alligator just nu. Varför det? Mannen, vilken magisk putt. De kallar mig Abbegolf par save. Nu sätter du press på mig till och med. Ja, du har press på en enmetare. Ajajaj. Det här kan inte vara verkligheten. Det är verklighet. Man går från birdie putt överläge till par putt underläge. Men din breakade dock lite i sidled. Den gjorde det. Kommer slå mig lite rakare, tror jag. Ja. Det var ju inga tveksamheter, om vi säger så. Nej, absolut inte. Men ja, alltså jag är ju glad på att vi delar, eftersom att jag är fördelen. Det är sant. Men du gör ju ett riktigt bra jobb där bortifrån och går upp och i två gånger i rad. Jo, men det är så jag jobbar. Så att du överlever ju med marginaler. Men gör din grej bara. Jag gör min grej. Jag har ju kvar lilla honören. Jag har en pegg kvar typ som är lång. Nej. Jo. Man vill mot sista trälinjen där, om du fattar vad jag menar. Låt oss kolla. Varför går du runt med? Vart vill man, så? Sista trädet i den här linjen, tror jag. Ja, enligt gamebook. Är du med på vart jag ska då? Ja. Jag har slagit min driver bra hittills idag. Dock var ett tag sedan jag slog den nu, så att jag hoppas det sitter i mig fortfarande. Vart är den? Jag tror den är helt perfekt. Seriöst? Ja. Men nu så här, i efterhand så känns det som att den här trälinjen är för kort. Tror jag tänker. Jag förstår vad du tänker, men vi får se. Ja, tack för kaffet. Jag slår en driver. Dit vill man, mot det trädet. Ja, ska jag försöka ta den linjen i alla tror fall. Tror vi i alla fall. Men, ja, driven har ju gått siså där om man säger så. Inte, men nu har du ju en ny chans. Wow, myggen. Nytt hål, samma möjligheter. Det där är så sant som det är sagt. Åh nej. Åh nej. Är den bra eller inte? Nej. Den är inte det? Nej, jag tror det är för mycket höger. Ah. Men det är rött där uppe, så vi får ju droppa där. Får man det? Ja, absolut. Ja, det är rött. Ja, det. Ja. Jag tror den dock kan leva. Jag har aldrig spelat här, så jag vet inte hur mycket höger man kan gå. Nej, inte heller. Får se. Ja, min boll skar in i det här buskaget någonstans. Stimpen är snäll, låter mig droppa här. Ja, jag tror att den är mer bakåt. Nej, den var... Nej, jag skojar. Den är här. Killen. Jag droppar. Ja. Oh, bra teknik. Jaha, tack. Oh. Vilket härligt golfslag, eller? Ja. Ah. Någonstans där framme. Ja. Up and down för par blev, va? Ja. 120 på en par femma, det tackar man inte ni till. Nej. Det är medvind och fly lie. Jag kommer slå 50 gradare. Så det är lite chippad och god. Jag tror det blir väldigt bra. Förhoppningsvis kanske göra en stor fågel. Vem vet? Vem vet? Inte jag. Vem vet? Inte du. Eller tvärtom. Ja, 50 grados mot greenos. Nej! Jättevänster. Bra längd, va? Lite lång. Det är till och med lång. Ah, otur. Ah, vad bittert det där är. Nu blev jag faktiskt lite arg. Gick från bra igelchans till måste fighta för en birdie. Ja. Okej, Abbegolf. Ja, du. Din boll ligger helt perfekt här. Du gnäller lite för. Är lite kort var den ju. Jo. Men det är ändå ett bra läge. Jag har lite flyer lie. What? Up and down för par. Ja. Hade varit riktigt taskigt om jag kom iväg med det här. Men... Min boll är ju där, bakkant green. Så du har ändå, ja. Bra chans att rädda upp där. Upp och iba. Ja. Kör då. Nej. Ja, den är inte så dålig, men lite kort. Rätt tänkt, lite kort. Vi tar det. Det är rätt i. Okej, stimpen, golf, dags. Jag flyger över hela green. Du är för stark. Ja, men det där är bara jättedålig längdkänsla från ruffen. Jo, kanske. Men de går ju lite längre när man drar dem också. Nu har jag kanske den längsta putten jag haft i år. Den är lätt över 20 meter. Kommer gå lite vänster. Det här är ju bara tur om man ens kommer nära. Så. Känns som St. Andrews det här.
Det är sån skicklighet alltså. Ja, den där är ruggigt bra. Vilken längdkänsla. Ni brukar inte vara vana med att jag har puttarna i bägen. Men idag har jag tagit ur dem i bägen, lagt dem i putten, slagit fram den. Klokt. Nu har vi lika långa puttar, men du har för par, jag för birdie. Hur känns det på golf? Det känns inte bra. Jag vet hur det känns. Nej, men du vet, jag har suttit typ 7 sådana här puttar i rad nu. Jag kan det. Vad har du att säga om din putt då? Lite break ditåt. Ja, den... alltså jag... Jag vet redan resultatet på den här. Okej. Botten av koppen. Nej, vilken klen putt. Jättedålig putt. Du får den av mig för en buggy. Tack. Varsågod. Då har jag 2 puttar för att vinna hålet. Ja. Och göra dormi. Mm. Det man inte får glömma är att det här handlar faktiskt om en green fee på Ullna. Jo. Eller till och med heldag på Ullna. Heldag på Ullna. Så för birdie. För frukost, lunch, middag, green fee och golfbil på Ullna. Oh. Fast du vinner inte om du sätter sicken ära. Nej, vad drog den vänster? Det är inte ens klar. Va? Är du sjuk? Alltså jag är trött på att du inte skänker de här korta puttarna till mig. Du... Helt ärligt. Jag Nej, men alltså, då hade du ju rullat upp den jättenära. Alltså det där snear jag på riktigt på. Kolla. Den missade den nästan. Nej, jag rullar i den skönt bara. Man vill inte slå den så hårt så att man blir så obekväm. Utan det ska vara skön rull. Ja, jag förstår. Ja, hur är ställningen nu då? 2 upp stimpen med ett par. Mm. Faktiskt, alltså det är ju egentligen en buggy. Va? 120 meter. Ja, det är sant. 4 nudd. 4 nudd från 120 meter. Det är typ plikt. Helt ärligt nu, Abbe Golf. Det är dormy. Stimpen kan inte förlora längre. Otroligt skön känsla. Så jag kommer slå driver bara. Par 4. Hur lång var den, sa vi? Lång. Ja, den är lång. Jag vet inte vad det står på skylten där borta, men det är en bit i alla fall. Det är index 1 på banan, så att det säger en del om hur svårt det är. Kan jag slå när de står där eller nej? Jag kan typ inte göra det. Nej, du får inte. Idag, Leffe. Helt ärligt, vilken tid det tar. Nej, stäng av. Nu steppar vi upp på 10 här. Jag känner nog att driven känns som ett säkrare kort än järntvåan, trots att det är vattenhöger. Jag gillade inte vad min järntvåa gjorde tidigare idag. Träffade precis dem. Ja, du var ruggigt nära. Den är nog inte jättelångt ifrån. Aj, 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 stimpen. Ja. Leffe är för långsam framför. Jag har faktiskt en tid att passa. Jag ska på middag strax med kronprinsessan Victoria och prins Daniel. Jag ska få pris. Som the number one flintis in the game. Oh. Leffe ska upp i bunken där uppe först och göra sin grej. Stimpen, jag orkar inte. Vad orkar du inte? Det här är inte en dag för mig. Alltså, nej. Slagen sitter inte. Ingenting sitter, känns Nej. Det som. Och det är myggor i luften. Ja. Det är myggor i luften idag. Nej, du tar bort det där. Nej, jag tänker väl bara träffa driven. Träffa mitten bara en gång. Ja, jag ska testa det alltså. Wow, vad var det där för något? Mygg. Håll där. Jag tror den här kan vara jättebra. Ja, den bra är studs, bra, men alltså det... Den är kort, men den är rak. Eller vad? Här ute. Där! Det är inte ens kul. Vänta, vad är det för klubba? Ullared? Smurf. Dubbel smurf. Klippt. Så helt ärligt, jag ber om ursäkt. Ja, stimpen klantade sig rejält. Ja. Han glömde trycka på rekord. Abbe Golfs boll ligger på riktigt. Alltså, en meter bakom flaggan. Det är så tråkigt, för det var så ett bra slag. Ja. Lågar i ruffen, 135 meter, järnia. Alltså, jag ber faktiskt jättemycket om ursäkt. Det är nästan pliktslag. Ja, det är faktiskt. Men, den är ruggig bra alltså. Ja, ni får bara tro oss alltså. Ja. Snälla. Okej, nu ska vi se. 90 meter. Alltså jag ber så hemskt mycket om ursäkt för att jag inte filmade ditt slag på golf. Det är lugnt, jag förlåter dig. Men nu är det här blir för buggy då? Nej, oh, jäklar vilken medvind. Mitt slag är ju betydligt mycket svårare än vad det ser ut nu med medvinden. Att få den här nära är inte kul. Nej. Men samma slag som jag slog på första hålet. Det var typ 90 meters, 54. Ja, men typ. Vi testar. Oj, vad sitt. Ja, den där är lång. Herregud, vad sitt. Spinn. Eller? Ja, den kan ha spunnit lite, jag men... Jag tror den är perfekt längd. Nej. Jo. Den är ju jättelång. Jag tror den är ruggig, alltså. Om jag fick grov bite... Ja, du fick det, alltså. Nej, men alltså... Den är ju i alla fall 5-10 meter lång. Nej, tro mig. Alltså, helt ärligt. Nu är
The moment of truth. Vart är Abbe Golfs boll? Vart är det bortglömda svaret? Där är... Nej, vem är vem? Du är nära. Nej. Alltså, killen. Det kan inte vara sant. Alltså, åh, stimpen. Vänta, har jag varit nära på att sätta den precis? Ja, titta, det där är jag. Det där är din boll. Du har ju kommit härifrån vinkeln och rullat förbi hålet. Ja. Men min är ju typ tapping birdie, så att... Ja, din fick vi ju på filmen i alla fall. Nej, det är pinsamt. Ja, jag har ju... Jag måste sätta den här och hoppas att stimpen missar sin. Vill du ha den i, eller hur? Den kan vara i. Okej. Okay. Ja, lite downhill, lite slider. Ja. Okej, vänta. Hoppas man ser på kameran hur mycket mygg det är där uppe. Alltså, det är helt otroligt. Det här är sjukt att vara med om. Men. Okej, gör din grej, Golf. Nej. Den är så nära. Den är så nära. Den är så nära, men ändå så långt. Den är så himla klar dock. Den är klar. Ja. Snyggt. Du får gärna rycka något med. Okej, chefen. Tack. Jag har en meter. Vänta, jag ska bara laga. Ja, tack. Gärna. Vad snällt av dig. Här uppe landar ju min. Kommer med en sån här båge skruv ner dit. Måste ha varit det. Det är dags att göra som jag fick lära mig i studentkåren. Hårt i bakkant. Bra birdie. Tack så hemskt mycket. Varsågod. Det där var ju också den så kallade spiken i kistan. Ja. Men vi har ett hål kvar. Vad ska vi göra där? Så jag tänker att jag bjuder upp lite dans. Aha. Vi kör closest to pin, kvitt eller dubbelt. Det där är för kul dock. Så om du är innanför mig, du är kvitt. Ja. Men om jag är närmst, då... Vad blir det då? Då blir det dubbel green fee på ullarna till mig. Ja, men jag kan bjuda dig på donken sen ikväll. Yes alltså! Det är en vinst i sig. 98 meter med damer här. Ja. Jag kommer slå min 50. Jag tänker att jag slår samma slag som jag gjorde på förra hålet, fast nej, jag kommer slå min 54. Nej. Vad säger du? Det där var ju uppför också. Jag säger 50. Ja, men alltså det där var jag tror 54 är ett stickad i den. Men kör då. Mygga på pallet. Okej, finns det någonstans att pegga här då? Ja, titta här. 54 grader, 99 meter. I dagen som det blir löpning till green. Får vi se snart. Herregud, spinn höger. Spinn. Ja, den spinner ju. Vänta. Nej, den kommer tillbaka. Ah. Ja, men den är schysst alltså. Den är schysst. Men alltså, varför är det så mycket mygg på mitt huvud? Ja, nu måste jag sätta den ännu... Wow. Nu måste jag sätta den innanför dig. Ah, jag kommer dö, myggdöden. 98 meter, jag slår 50 grader. Ja. Jag tänker hio. Ja, men tänk på du. Nej. Stimpen. Godnatt, Abbe Golf. Godnatt. Hit med kardan. Tack för en god batalj. Ja, tack själv. Bättre lycka nästa gång. Ja, stimpen tar matchen, men jäkligt trevlig bana alltså. Ja, faktiskt väldigt bra. Grinslanten. Ja, i Rotebro. Smurf, dubbel smurf, du skyller mig donken på grann. Nej. Nej, men vi vill bara rikta ett stort tack till alla som tittar och skriver snälla kommentarer och allt sånt där. Ni är bäst. Det betyder mycket för oss. Vi är bara två vanliga grabbar som vi spelar lite videos. Och det är sjukt konstigt att så många vill titta. Men det är sjukt kul. Ja, det är kärlek till er alltså. Mm. Oj. Mm. Nej, men helt ärligt. Stort tack för att ni tittat. Ni får gärna gilla om ni tyckte om videon. Och snälla. Kommentera något gulligt. Annars lackar vi. Ja, helt ärligt. Men in och för oss på Instagram, TikTok, Abbe Golf, Stimpe Golf. Alltså så där. Syns vi på Ullna kanske någon gång. Ja, nu är jag skyldig dig. Ja, exakt. Kommer så, bli en rolig video. Syns! Hörs! Adjö.